Så välkommen upp, Daniel Sundman. Ja, kamrater, mötesdeltagare. Det är väldigt kul att se så många här idag. Det är väldigt kul att framförallt min styrelsekompis fick rätt som sa att det skulle bli 350 pers när jag trodde vi skulle få plats i landrummet när jag hade ångest här igår. Jag är väldigt glad att ha fel på en punkt, nämligen hur många det skulle bli. Det är väldigt kul. Jag vill säga också till Fridays for Future att det är ni elever som måste fixa det här, men jag tror vi allihopa här inne, alla reformisternas styrelse, alla, vi kommer hjälpa till så mycket vi kan, för ni har helt rätt, vi måste rädda den här klimat, eller världen från den här klimatkrisen, den är på riktigt, och vi kommer göra vad vi kan och vi kommer stödja er för ni i framtiden. Så jag tycker vi ger alla de här ungdomarna över hela världen och i Sverige en stor varm applåd. Vi kommer stödja er. Det är väldigt skönt att se er här. Jag ska säga några ord. Jag blev ombedd att prata lite grann om varför jag står här och varför jag tror att den här föreningen, den här rörelsen är det vi behöver. Och jag börjar alltid när jag pratar ute i landet, i fackföreningar och på socialföreningar, någonstans i grundfrågan, vad är arbetarrörelsen? Vad är arbetarrörelsens uppdrag? Och någonstans är väl det också känslan som föds här. Vad är reformisternas uppdrag? Och jag tänker att i arbetarrörelsens begynnelse och fortfarande så föds arbetarrörelsen varje gång vi som rörelse väcker klassmedvetande eller politiskt medvetande. Och det där är en röd tråd som går från de tidigaste agitatorerna som Kata Dahlström och August Palm över till dagens agitatorer, Jeremy Corbyn eller Alexandria Ocasio-Cortez. Alltså helt enkelt, när arbetarrörelsen är stark, när arbetarrörelsen går framåt, så är det när man väcker den där känslan av att vi tillsammans kan förändra världen. Vi tillsammans kan bygga ett samhälle som håller ihop, ett samhälle som fungerar, ett samhälle som riktar vreden åt rätt håll och löser samhällsproblem. Och det börjar och slutar i ekonomins fördelning. Och jag tyckte det var så himla skönt att höra Sara, Marcus och alla de andra talarna här. För att det finns en röd tråd i det här. Nämligen att i och med att vi koncentrerar oss på en annan, rättvis, jämlik fördelning av den växande kaka. Ja, kanske allt för snabbt växande kaka. Men allt för skevt fördelade kaka vi har. Genom att vi koncentrerar oss på det så tror vi i den här föreningen. Jag hoppas att ni, om ni inte redan är med, ägnar kaffepausen åt att gå med i vår förening. Att vi helt enkelt kan rätta till väldigt många andra allvarliga problem i vår tid. Fascismen, otryggheten, känslan av hopplöshet. Allt det där som växer när samhället inte fungerar, men vi heller inte presenterar några lösningar på det. Och den där känslan, den där tanken att vi kan fixa det här, att det finns ett hopp, att det finns en plan, att det är möjligt med förändring, det är kärnan i reformisternas program. Och jag tror också att reformisterna, precis som socialdemokratin och arbetarrörelsen, bygger någonstans på två löften. Det första löftet, att vi tillsammans är starka, att vi tillsammans kan försvara varandras villkor. Jag brukar alltid tänka det som det fackliga löftet, tanken om gemensam kamp, tanken om att försvara varandra och tanken om att vi tillsammans är majoritet, tillsammans är vi många, tillsammans kan vi försätta berg, tillsammans med kroppar lätta att bära, som Jenny Rangborg kommer läsa efter paus här i avslutningen. Tror jag. Jag har bett henne läsa den dikten. Kanske kommer Greide läsa en annan dikt efter paus. Men den där tanken om att vi tillsammans faktiskt kan förändra världen. Och egentligen bara tillsammans kan förändra världen. Det är liksom arbetarrörelsens, fackets, alla befrielserörelsens första löften.
Och det andra löftet, vad är då det? Ja, det är naturligtvis löftet om visionen om, den fantastiska visionen om ett samhälle som har råd med människor. Ett samhälle som anser sig ha råd med framtiden. Ett samhälle som på många sätt bygger vidare på det som var välfärdsstatens och socialdemokratins löfte under lång tid. Nämligen, vi har råd med ett anständigt samhälle. Vi har råd med välfärd. Och jag ska bara göra en utvikning och säga att hur kom jag på det där med vi har råd, som är liksom arbetarrörelsens löfte? Jo, det var när Barack Obama var väldigt lovande där 2008-2009. Och han hade den här Yes We Can. Och så blev jag tillfrågad i radio, vad skulle man översätta Yes We Can till i Sverige? Och Socialdemokraterna hade någon dyr reklambyrå. Och de hade ett svar. Yes We Can. Jag vill inte uttala mig om enskilda kampanjer. Men jag tänkte redan då att det var inte rätt översatt. För att som poet så måste man ju inte bara översätta orden. Även om det också var fel då. Utan man måste också översätta innebörden, meningen, den djupare liggande effekten. Och den effekten av Yes We Can är ju i Sverige, vi har råd. Det funkar dessutom som talkör. Vi har råd. Vi har råd. Vi har råd. Ni får öva lite under pausen. Jag tänker att det där 1900-talet som vi har bakom oss, jag ska inte älta mer om det. Men någonstans är det som att vi lärde oss några saker under 1900-talet som vi kan ha användning av när vi går vidare och bygger framtiden. Det var att när människor kände att det fanns den där reformistiska idén som jag tror Sara pratade om tidigare. Nämligen att vi bygger genom erfarenhet ett bättre samhälle. Och när människor får smak på gemensamma lösningar, när de känner hoppet, då vill de ha mer gemenskap. Mer offentlig sektor, mer jämlikhet. Men när samhället blir svagt, när politiken viker undan, när löften som ställs ut inte blir verklighet utan helt enkelt återanvänds i valrörelse efter valrörelse, även om det är en så enkel sak som att se till att alla har råd att laga sina tänder i munnen via en allmän tandvårdsförsäkring, då är det inte tanken om att vi har råd och tanken om att vi kan bygga någonting bättre som byggs. Utan då blir det tanken om att jag själv måste se till att se om mitt hus. Då som en klok man sa för några år sedan, om jämlikhet inte är möjlig, då rustar sig människorna för ojämlikheten. Och jag tror att det är det som är kärnan i väldigt många av våra problem. Men också i möjligheterna vi har framåt. Att helt enkelt vända det där. Att ge människor hopp. Att ge människor en känsla av att vi tillsammans återigen kan ändra dagordningen. Ändra riktningen. Ändra till exempel genom att vara medlem i ett parti. Det socialdemokratiska för vår del. Och förändra det, påverka det, stimulera det, vitalisera det, engagera sig, organisera, sätta in en slant, dela på Facebook, knacka dörr, rösta, påverka. Inte för något formpressat budskap från något kansli, utan från en rörelse som växer och bygger och drömmer om en bättre framtid. Och jag tänker på att under 1900-talet, allt var inte rosor och honung då heller. Det fanns perioder när människor tvivlade på socialdemokratin och facket och arbetarrörelsen. Även när tillväxten var hög, kanske för hög, och vi byggde saker och delade kakan.
Då fanns det ändå människor som tvivlade. Och då myntade Sveriges och kanske världens längst sittande demokratiskt valde premiärminister, statsminister Tage Erlander visionen, strategin, idén om de stigande förväntningarnas missnöje. Alltså helt enkelt idén om att vi skulle bygga ut samhället, det gemensamma, förbättra det gemensamma i takt med att vi blev rikare. Det var inte så att allt skulle gå till en väldig offentlig sektor. Men det fanns en idé om att välfärden var inte bara någon sorts plåster på fattig Sverige. Utan det skulle vara att bygga något helt nytt. Något vackert. Något fint. Någonting som inte tar slut när nöden är borta. Utan någonting som fortsätter att förvaltas och utvecklas över tid. Oberoende av om vi har läst på högskola, har ett arbetarjobb eller hur samhället exakt ser ut. Alltså helt enkelt idén om att välfärdsstaten, det jämlika samhället med bra sjukvård och så vidare, att den visionen, den är aldrig färdigbyggd. Idén var att detta skulle byggas ut. Detta skulle försvaras, inte bara försvaras utan byggas ut och förbättras i takt med att vi blev rikare. Sen blev vi rikare. Men vi byggde inte ut. Vi förbättrade inte. Vad var det som hände? Det som hände, det var nyliberalismen. Nyliberalismen som redan har omtalats här idag. Marknadsliberalismen. Idén om att staten aldrig ska göra någonting. Om att vi tillsammans ska göra mindre. Och var och en göra mer själv. Det kom emellan. Och när det där hade trängt in. Så gjorde, menar jag, hela arbetarrörelsen. Och säkert många av oss här i salen också. Några ödesdigra misstag. Vi accepterade idén om arbetslöshet som ett naturtillstånd i ekonomin. Från att ha haft en ekonomi under hela efterkrigstiden som var helt inriktad på att alla skulle arbeta. Att alla skulle ha ett jobb. Att alla skulle ha kraften och möjligheten hörde, att försörja sig själva på ett riktigt bra jobb. Det förbytte sin tanke om att de rika som hade kapital skulle få sina värden säkrade. Alltså en ekonomi som jobbade för låg inflation. Och resultatet, det blev hög arbetslöshet. Från 2-3% till 6-7-8. Nu är vi på toppen av en högkonjunktur och arbetslösheten är jättehög. Det andra misstaget vi gjorde, det var att vi slutade tro på den där visionen om att bygga ut och förbättra välfärdsstaten. Jag tror det var 1988. Då gick Socialdemokraterna till val bland annat på sjätte semesterveckan. Man införde en halv och sen drogs det tillbaka. Men i hela det som Marcus bland annat visade, hela arbetarrörelsens kamp, så har det också varit en frigörelseprocess där vi också i ett växande välstånd får mer tid. Mer tid med våra barn. Mer tid med våra föräldrar. Mer tid att leva, älska, läsa poesi. Gå på reformistmöten. Men även det avstannade. Drömmen om kortare arbetstid, längre semester. Vi sänkte istället skatteuttaget. Från runt 50%, vilket är vad som ungefär behövs för en bra välfärd. Till allt för låga nivåer. 44-43%. Och jag vill bara ta ett exempel på en siffra man kan ha med sig härifrån. När bussen inte går i tid. När det inte finns en lärarvikarie, era barn eller barnbarns skolklass. När pensionen inte räcker hela månaden. När gruset som kastas ut några dagar för sent på snöhögarna ligger kvar till efter kräftsäsongens avslutning. Och precis då kommer bolaget och sopar upp det. Då kan man naturligtvis, som vissa gör, skylla på utsatta grupper. Människor som kom hit för något år sedan. Människor som tar våra jobb. Äter upp våra pensioner. Och vi vet naturligtvis att det där inte stämmer. För vad är det som har hänt? Jo, det som har hänt, mina vänner, är att vi har bestämt politiskt i våra parlament att det viktigaste är att sänka skatten. Mest från rika, men också lite silverpenningar till vanliga knegare. En tusenlapp till den lågavlönade och en miljon till den med trippel utavdrag.
Men det där blir mycket pengar när det läggs ihop. Och hade Magdalena Andersson tagit ut samma skatt som Göran Perssons finansminister gjorde ungefär vid millennieskiftet, då hade statens eller den offentliga sektorn haft ungefär 280 miljarder mer att röra sig med i år. 280 miljarder i år motsvarar över en halv miljon sjuksköterskor, lärare, bussförare eller vad man nu skulle använda det till. Snabbtåg, nya skolor, bostäder, blommor i planteringen på torget eller vad vi nu tycker är viktigt. Men det är liksom, egentligen är det så att den offentliga sektorn har krympt så mycket att den inte längre kan lösa det vi vill att den ska lösa. Och det är det som är det grundläggande problemet. Och det som har hänt i kölvattnet av denna ojämlikhet, ja, det är att de rikaste blir rikare. Den rikaste 1% på toppen, jag tror inte någon i den här salen tillhör dem, men rent statistiskt borde 35 personer eller 3-4 personer här inne vara mångmiljardärer och multimiljonärer och tillhöra den här samhällseliten. Och ni kan nu hålla för öronen i ungefär 3 minuter. Och sen bara gå in och sätta in en slant till reformisterna. Men det är nämligen så, som jag tror kanske till och med har varit inne på här idag, att den rikaste procenten i Sverige 1978, för 40 år sedan, då ägde de en femtedel, 20% av förmögenheten. Det var mycket redan då. Sverige har aldrig varit jämlikt, men vi har varit jämlikare och vi har rört oss mot jämlikhet. Men sen 40 år tillbaka så blir vi allt ojämlikare och det går allt snabbare och vi rör oss medvetet mot ojämlikhet. Så den förmögnaste enprocentarna som för 40 år sedan fick nöja sig med var femte förmögenhetskrona, fastighet och så vidare, de har idag 40%. De har dubblat sin del av kakan. Och ni kan tänka er själva ett tårtkalas där någon äter upp halva kakan och alla de andra 99 får nöja sig med smulorna. De rikaste 10%, det kan vara någon här inne som tillhör dem, de äger idag 40% av kapitalet. Antalet miljardärer i Sverige var vid millennieskiftet 2001 83 stycken. Och de är idag fördubblade. Långt över 180 stycken. Vi har 15 finansfamiljer i Sverige som kontrollerar, hör och häpna, från en rapport som Marcus Kallifatides skrev för något år sedan. 15 familjer kontrollerar 4 935 miljarder genom de företag som de styr på Stockholmsbörsen och bredvid. 4 935 miljarder är mer än hela Sveriges BNP. Familjen Wallenberg, som verkar utan att synas, de kontrollerar ensamma 2 000 miljarder, ungefär halva vår BNP. Och det här, mina vänner, de här skattesänkningarna, de här privatiseringarna, den här politiska inriktningen, den får konsekvenser. Den gör att Sverige idag är mycket mer ojämlikt än alla de andra nordiska länderna. Det har Göran Therborn visat och det har också återigen Marcus Kallifatides med flera visat i en rad rapporter. Alltså Sverige är inte längre ett jämlikt paradis. Sverige är ett land som i snabb takt slutar vara Sverige. Vi slutar vara ett land som kämpar för rättvisa, jämlikhet och en bra välfärd. Vi liknar inte de nordiska länderna. Vi liknar inte heller norra Europa. Vi liknar inte europeiska länder. Utan för att hitta jämförande exempel på lika snedvriden förmögenhetskoncentration som den vi just nu har i Sverige, så får man gå till Brasilien, Sydafrika och Förenta staterna. Det är groteskt. Samtidigt som var tionde svensk pensionär, de som byggde landet, de som hämtar och lämnar på dagis, åt de som just nu bygger landet, vabbarna, de som täcker upp, pensionärerna som har byggt det här landet, 10% av dem har mindre än 2 000 kronor att leva för när hyran är betald
och de avgörande bostadskostnaderna är täckta. Det är 66,70 om dagen. Det räcker inte till en kebab utan pommes och dricka i Skärmens centrum. Och det måste vi ändra på, eller hur? Ja! Men det är inte bara pensionärerna som drabbas, utan även barnen. För i vårt fantastiska privatiserade skolsystem, som också är häpnadsväckande dåligt och oroande ojämlikt, så går 12 eller 14, beroende på hur man mäter, procent av grundskoleeleverna ut utan behörighet till gymnasiet. Och alla som tittar, socionomer, socialsekreterare, som tittar på det där, vet att vad är det som skapar problem för människor? Jo, det är att inte ha behörighet till gymnasiet. Alltså helt enkelt, vi har ett skolsystem som gör att väldigt många barn faktiskt döms av den statligt reglerade skolan till ett liv med låga inkomster, dåliga jobb, ohälsa, kanske till och med att man leds in i kriminalitet. Vi har, som ni vet, enorma vårdköer. Vi har ett stort jävla Titanic uppe i Solna som läcker pengar. Och vi är väl ungefär lika många här inne som fakturorna, blufffakturorna från Boston Consulting Group till Nya Moderaterna i landstinget. Men när staten diskuterar ett utjämningssystem där Stockholm ska bidra till välfärd i hela landet, då säger landstingsrådet i Stockholm att vi ska inte vara någon bankomat för fattiga kommuner i Norrland. Och då tänkte jag, nej, för den tjänsten har vi nämligen upphandlat åt Boston Consulting Group. Vi har vårdköer. Man föds, man dör i en korridor. Och om det inte händer just där du är, så är du rädd att det ska hända. Och kollegorna, eller vad man ska säga, den tydliga motståndaren i Timbro som ligger något kvarter härifrån, de firade 40 år. De synkade sitt liv, sin existens, med att Sverige vände mot ojämlikhet. Och de är aldrig nöjda. De vill alltid ha mer. De är som den här dikten av Bertolt Brecht. Och på torget säger utplundrarna: Först nu börjar vi, och bland de förtryckta säger många numera: det vi vill går aldrig. Men när Timbro fyllde 40 år, då sa de så här: vi har firat många segrar, men vi har bara börjat. Vi har privatiserat driften, men vi har inte lyckats med finansieringen. Men vi ser sjukvården, de skriande bristerna i sjukvården, som en fantastisk möjlighet för oss att nu öppna dörrarna för de som vill prioritera en bra cancervård, en lyckad förlossning eller någonting annat som man prioriterar med sin sänkta skatt. Nu ska vi se till, säger de, nästa projekt för Timbro, det blir helt enkelt att privatisera finansieringen av sjukvård, äldreomsorg och skola. Och jag tror, mina vänner, att det bara är genom den här rörelsen, genom reformisterna, som vi ska visa dem att vi ska stoppa deras planer. Vänner, jag har talat länge. Snart är kaffe. Jag har en slutsats. En sista sak. Och det är att nyliberalismen kom med fagra löften för 40 år sedan. De höll inte ett enda. De lurade skjortan av oss. Och jag skulle säga till er som sitter här idag, eller ni som sitter hemma i tv eller i datorn och tittar på det här: är du en av dem, många i vårt land, som känner dig besviken på var Sverige är på väg? På socialdemokratins utveckling de sista åren. På de möjligheter som inte tas tillvara. På din låga pension. På ditt osäkra timvik, på att dina barn inte får en bra skola. Då är du inte ensam. Är du förbannad över detta, då har du rätt.
Och jag vill säga och jag vill lova att det är vi i reformisterna och de som går med oss och rör sig bredvid, från ungdomarna på torget utanför riksdagshuset till fackföreningar, till socialdemokratiska föreningar över hela landet, som kommer ändra detta. Det är reformisterna, det är människor som brinner för reformer, för en bättre värld, för helt enkelt det grunden i socialdemokratin. Att skapa ett samhälle som har råd med det viktiga. Som tar sig an utmaningarna, som bygger husen, som ser till att de som byggde landet får en bra pension. Som ser till att man får födas och dö på en sal med personal som finns där och som har bra arbetsvillkor. Som ser till att polisen har tillräckliga resurser och att de löser brott i alla delar av samhället. Alltså helt enkelt ett samhälle som säger, vi har råd med oss som finns här, med oss som kommer. Och det, mina vänner, är hoppets budskap. Så de som tror att reformisterna är farliga, vill jag säga detta. Vi är mycket farliga. Vi är mycket farliga för de som är några få, som inte vill dela med sig, som inte tror att vi kan bygga ett jämlikt samhälle därför att de själva tjänar på att stå emot. Men jag vill helt enkelt bara avsluta med att säga att det här samhället vi har där ute, det är vårt. Vi kan ändra det. De som skapade ojämlikheten, de brann för sina idéer och de gör det än. Och det enda vi kan göra är att visa att vi är fler. Att vi har bättre argument och att vi har framtiden för oss. Tack ska ni ha, gå med reformisterna och bli kaffe. Nu är det en halvtimmes paus. Glöm inte att registrera er.